Vi svenskar äter ju för mycket kött. Det är sen gammalt. Hos oss på Kallskänken äter du riktigt gott och kreativt samtidigt som du hushåller lite bättre med planetens resurser. Våra kockar fokuserar nämligen på det gröna istället för det röda. Bra för både miljö och hälsa. Och på köpet får vi möjligheten att testa helt nya smaker tillsammans. Green feeling på Kallskänken helt enkelt. Du bara måste hälsa på oss.